Tjena tjena, Mikael igen, spelägare på Andersgrunden för Värmlänningens system. Tänkte ge mina tankar till dagens V75 på Åby. Tycker den här omgången ser helt klart väldigt klurig ut, för att antingen så blir det liksom 200 spänn eller så får vi 2 miljoner på huvudet. Många hästar som är svårbedömda, inte minst gentemot varandra, och då har vi dessutom Monté. Så att ja, vi ska se vart vi landar med detta. Vi börjar förstås i V75-1, där det är 2140 meter auto och sto-SM. Favorit är 6 Hanimeras, och jag tycker ändå att det är rätt favorit. Hon vann ju senast derbystot och i hundödens jättebra. Det var inte slutsålt heller. Nu möter hon ju äldre i riten då förstås, och det är klart att det är alltid svårare, men jag tycker att gänget är ganska trötta här, så att jag tror att Hanimeras har en bra segerchans, och hon måste ses som ett spikalternativ i omgången trots allt, även om hon säkert får göra jobbet igen i dödens. Andrahandaren 11, Melby Free. Mer tveksamt. Jag tycker inte riktigt hon bjuder till. Hon var visserligen bra som tvåa senast bakom Missile Hill. Jag trodde nästan att hon skulle avgöra dem, men det, nej, det blev inte så. Det är klart att det är något enklare emot den här gången, men läget är ju chansartat minst sagt. Brukar dessutom inte slå Heavy Boko när de möts, så att jag tycker att Melby Free känns klart överspelad här, om än inte otänkbar. Tredjehandaren 1, Dixie Brick, tycker jag har en vettig chans. Öppnar snabbt. Höll helt okej från ryggledaren senast. Jag var ju inte nära att vinna då. Men med dubbla open stretch så får man ett bra läge. Det finns också på kartan att man försöker att spåra runt om, även om jag tror att man släpper om han är med rast eller en tidig fråga. Dixie Brick tycker jag ska ses med vettig segerchans. Där bakom är det ju bara skrällar, och ja, om vem vi ska lyfta fram, det är lite hugget som stucket. Jag tycker vi kan nämna 4 Miley. Körde ju superpassivt senast, men gick faktiskt en vettig avslutning näst senast. Fick ju ett perfekt lopp då, och det vill till ett sånt igen. Men Miley har en vass speed i alla fall. Sen tycker jag faktiskt att 9 Ultra Bright också är lite rolig i alla fall. Gick ju bra via spåren senast och har faktiskt vunnit 2 av de 3 senaste som tränaren själv har kört. Det har hon inte gjort tidigare, så jag undrar om inte hon är i väldigt bra författning för dagen. Och sen givetvis 12 Heavy Boko, som, ja, det är väl toppform där helt enkelt. Och det var ju omöjliga förutsättningar senast. Den här är ju tuff och kan göra en hel del jobb själv. Mika Fors brukar inte vara den mest defensiva kusken, så att Heavy Boko är säkert med där framme tidigt, speciellt om tempot sänks. Och Heavy Boko är tuff nog att vinna ifrån dödens också. Någonting sånt, men Hanimeras tycker jag ska vara första häst, men ganska öppet där bakom. V75-2, där det är 2140 meter auto och EM helt enkelt för 3-åringar. Favorit är, nu ska vi se, 4 Ivansong, tror jag att vi uttalar detta. Det här loppet är jättesvårt. Innan vi går in på favoriten här, så är det jättesvårt, för att de hästarna har inte mött varandra. De flesta är relativt orutinerade. Det kan vara utrustningsändringar som kan slå hipp som happ. Ja, svårt. Men vi börjar med favoriten. Vann ju senast då och gjorde på ett bra sätt ute i spåren. Och jag tror att det här är en av de som har mött hårdast motstånd i fältet. Så jag tycker nog faktiskt att hon är lite underspelad till och med här och borde vara tydligare favorit. Sen tycker jag att kusken kanske lämnar lite att önska. Han är inte precis stenvass, och det vore inte första gången som franska kuskar inte riktigt lyckas på svenska banor. Men jag tycker ändå att det är rätt favorit faktiskt. Jag tror tyvärr att hon kommer träna uppåt på sträcken. Jag ser den inte som ett spikbud, det gör jag inte. Jag ser inget spikbud i loppet egentligen. Jag tycker det är för osäkert. Andrahandaren 6, Red Lady Express. Ja, det här vet vi att hon är bra. Det var det galopp senast, men hon hade ju 4 raka inför det. Är ganska rapp ut. Hoppade senast då när det var en snabb inledning. Frågan är om man vågar ladda igen. Jag tror man måste det för att inte hamna för punchigt på det. Om Red Lady Express presterar normalt, så är hon i striden här. Den här är bra. Och procenten verkar sjunka också. Det tycker jag också är trevligt. Tredjehandaren 2, Cobra Killigar, är ju svårbedömd då, men ja, Gucciador brukar ju ha det trimmat så att säga när han kommer, så att jag tror också att Cobra Killigar kommer vara med bland på målfotot helt enkelt.
En del spel också på 5 Aquarius Face. Det känner jag mig mer tveksam till. Det är visserligen ett bra läge, jag gjorde det bra i döden senast. Kan göra en del jobb själv också. Säkert med hyggligt där framme. Men jag tror att några av de utländska här är lite för bra. Och även så Red Lady Express. Så att Aquarius Face tycker jag känns överspelat här faktiskt, trots läget. Om vi ska ha någon skräll, ja, då tycker jag vi ska lyfta fram 8 Invictus Madiba. Var visserligen svag senast, men har gjort betydligt bättre lopp än så och gynnas kraftigt av den här strykningen. Dessutom en duktig kusk i Erik Raffin. Det är väl den då som jag skulle kunna göra någonting. Annars, det här är ju helt klart ett lopp man kan tänka sig att ta allihop i. Jag tycker det är vidöppet. V75-3, då är det 2140 meter auto och Monté-SM. Ja, Monté är inte det mest lättippade. Nu har vi en bra favorit här i 3 Mind Your Value VF, som jag tycker ska ses som ett spikbyte av de bästa i omgången dessutom. Jag tycker det är ganska given etta här. Mind Your Value är riktigt bra i Monté, mycket bättre än med Sulky. Inte så snabb ut, men jag tror inte det spelar så stor roll, utan jag tror man kan vinna den tuffa vägen och rimlig chans att få övertag också om man kör offensivt. Så att man gör väl VF, helt rätt favorit och ett spikförslag. Andrahandaren 5 Polycrates Face tycker jag inte ska vara andrahandare. Har visserligen 5 raka i Monté. Senast var det väl inget extra, höll bara farten bäst liksom. Går barfota den här gången, det är normalt sett ett plus, men jag tycker inte Polycrates Face ska vara andrahandare. Utan kanske snarare tredje. Andrahandare tycker jag istället att tredjehandaren, 2 Rye Face, borde vara. Jag tycker att Rye Face och Mind Your Value VF höjer sig i det här gänget. Nu, Rye Face har ju svårt att sköta sig då, men det brukar gå mycket, mycket bättre när det är Monté kontra Sulky. Och förlorade det här loppet i fjol om än knappt. Man är säkert revanschsugna där och jag tycker faktiskt procenten är i underkant. De här 3 sticker ju ut. Om vi ska ha någon skräll, ja men ett Hector Boko då på läget. Var en snygg styrning senast, då var det i Sulky. Har tagit 2 säkra segrar i Monté också. Har ju läget här då för att få ett fint lopp. Det är väl den som jag tycker sticker ut. Sen finns det några till. Det finns som till exempel 10 Star Advisor Julie som alltid brukar prestera bra i Monté. Men läget är ju uselt. Någonting sånt, 3 Mind Your Value VF, helt rätt favorit och ett givet spikbud. V75-4, då är det 2140 meter auto och ungdoms-SM. Här har vi ett till het kandidat till helgardering, men vi ska kika först. Favorit 9, Gerben. Jag tycker att det är rätt favorit. Fick ett omöjligt lopp senast, gick ändå bra till slut. Kan absolut få loppet där, för det brukar bli rivigt kört här. Jag tycker dessutom att det är enklare motstånd den här gången. Det är bästa kusken i fältet. Jag tycker Gerben, trots att spår 9 är tråkigt, ska ses som ett spikbud. Eller som en möjlig lösning på det här loppet. Annars så får man sträcka på. Bra chans på att 9 Gerben faktiskt vinner detta. Andrahandaren 3, Power Lane. Hade ju 2 raka inför senast då. Fick ganska mycket press i det loppet. Höll ändå okej. Men däremot så tycker jag att det är tuffare motstånd den här gången och det är inte givet att det är en fördel att vara med och köra om tät initialt. Det kan kosta väldigt mycket. Powerlane tycker jag känns överspelad. Det är liksom inte spetsgaranti ens. Tredjehandaren 1, Lucifer Sam. Tycker jag också dras med ett lite klurigt läge. Det kan fort bli tredje in i det här med tanke på att det är OB. Har dessutom 2 galopper på de 5 senaste. Senast då hamnade man långt ner i kön. Men man gick en fin slutrunda i spåren. Tuffare emot den här gången. En av de bättre kuskarna. Men läget känns inte så bra alltså. Sen är det en del spel på 5 Bravo Sabotage som är snabb ut. Svek ju ledningen senast. Jag trodde han skulle spåra runt om den gången. Även det här är en av de bättre kuskarna. Det kan kosta mycket att ta sig till ledningen här. Det blir nog tuff körning mot 3 Powerlane. Jag håller dock Bravo Sabotage som en bättre häst och har ett faktiskt bättre spår dessutom. Om vi ska ha någon skräll, ja, det här är ju som sagt vidöppet, men vi ska nämna några.
Jag tror att två Akela Play kommer att göra ett bra lopp. Han var ju väldigt illa till senast invändigt, men gick en bra avslutning senast då man fick ju backa sig i princip sist. Behöver kanske höja sig lite tidsmässigt, men jag tycker att Akela Play är lite väl bortglömd. 6, The Engine var väl kanske inte som bäst senast. Jag skulle väl helst ha sett en lite vassare prestation, men det är mycket, mycket enklare motstånd den här gången, och till 7% så tycker jag att Engine är värt ett streck. 7 Romantico vann ju senast och gjorde från ryggledaren då. Det visade väldigt bra löpskalle i det loppet och det kan vara viktigt här det. Sen är ju läget kanske lite trist, men jag gillade intrycket senast. Och sen min roliga vinnare här, det är väl långsökt, men 8 Protector Tile som gick bra till slut senast. Läget är trist, men jag tycker att den här är betydligt bättre än raden, och min känsla är att Protector Tile kommer att göra ett topplopp här. Jag är inte ett dugg förvånad om han vinner faktiskt. Jag tycker det är bästa skrällen i fältet. Någonting sånt. Man kan nog lösa det här genom att spika Gerben. Hoppas att Magnus A. Ljus löser detta. Annars så får man ta så många man bara för sitt liv kan, och då vill jag absolut inte spela utan 8 Protector Tile. V75-5, då är det 2040 meter auto och EM då för femåringar. Favorit är 6 Eitos Kronos. Det är inte mycket att säga om, han var ju fantastisk senast. Kom med 3 raka till ledningen senast då och var ju helt överlägsen. Ska vara favorit här, bra chans att komma till ledningen igen. Svårstoppad här om det inte strular. Det här är en bra chans. Och jag tycker att Eitos ska ses som ett spikbud. Andrahandaren 7, Don Fanucci Zet, hamnade ju långt ner i kön senast. Gick väl vad man kunde liksom och fick med sig Max egentligen då. Så det är väl också ett litet frågetecken för vart vi står här formmässigt. Den här är ju på ett i Frankrike. Kommer man köra Max och så vidare. Om man skulle ladda iväg så kan man nog ta sig förbi Eitos Kronos. Men det är inte säkert att det blir någon ledning ändå. Don Fanucci Zet är naturligtvis andra strecket här ändå, bara på sin kapacitet. Där bakom är det bara skrällar och då, ja, det är tunnsått med vilka som faktiskt kan göra något. Men vi ska lyfta fram ett par stycken. Framförallt 2 Extrem. Det var grått där i starten senast då. Man gjorde en väldigt fin spets ut näst senast. Är väl den tidiga ledaren här och det är inte omöjligt att man väljer att köra i ledningen. Skulle man välja att släppa så har man nog en stretch att tillgå, och då tycker jag att Extrem faktiskt har kapacitet att kanske kunna blanda sig i det här trots allt. Och sen ska vi också nämna 5 Golden Dream ME. Det ska inte gå naturligtvis. Kunde inte ta någonting från kön senast. Man hade ett uselt läge och mycket bättre den här gången. Sen är det en silverhäst då, normalt sett. Men jag tycker ändå att det fanns kvaliteter att ta med sig från senaste loppet ändå. Och sen då, om man ska lyxa till det, så kanske 9 Racka om då, som vi har jättebra form, men är kraftigt missgynnad av det här läget. Men om man kommer upp på 4-5 hästar, då är ju Racka med någon att sträcka. Någonting sånt, men utgångsbudet är att 6 Eitos Kronos tar hem det här relativt komfortabelt. Och att annars är det 6-7 som höjer sig markant över mängden. V75-6, då är det 2140 meter auto. Och nu ska vi se här, det är 4-åriga ston, det är UET Grand Prix. Och ja, Calgary Flames nummer 4, jättefavorit, är väl omgångens största till och med. Det är ju inte svårt att se varför. Har man 8 raka så ska man vara hårt spelad, det är bara så. Bekväm seger i spets senast, ser ju helt oslagbar ut för dagen. Jag tror man kommer till ledningen igen. Nej, jättechans och måste ses som ett spikbud förstås. De övriga borde inte göra sig besvär här, helt enkelt. Andrahandaren 2 Sandmontur är värst emot. Det var ju till ledningen där då senast och fick bestämma i ganska lågt tempo. Jag tycker inte att det var ett speciellt bra lopp. Blev ju inte pressad liksom, utan kunde jogga i mål mer eller mindre. Kommer till ledningen här. Jag tror att man släpper.
försöker att slå Calgary Flames på speed, vilket absolut kan gå. De här två sticker ut både på procent men också chansmässigt. Man kommer långt med dessa. Om man vill ha någon rolig här, ja. Ett, Mare Streamboy skulle kunna göra någonting. Var ju tvåa i dödens på San Montö senast. Gick ju vad han kunde om han var aldrig segeraktuell. Kommer väl att få rygg på San Montö här. Och om San Montö väljer att köra i ledningen så stiger Mare Streamboys chanser markant. Och då ska man inte vara spelat i under 1%. Tre, Rondell, i Rondell, Sibey. Svårt namn att uttala det. Vann ju senast, fick jag jobbat själv senast, men då gjorde det enkelt. Och jag tycker att det här är den mest intressanta utländska hästen faktiskt. Erik Raffan igen då. Strickas tidigt vid gardering av Calgary Flames. Om fem Mr. Hercules höjer sig lite så skulle han kunna duga här. Han höll fint i dödens på Calgary Flames senast. Sen är det ju Kihlström då, och det är ju 2 miljoner att köra om, och han gillar ju att vinna sådana lopp. Det är väl dem. Sen blir det svårt, men 10 Global Badman om man ska ha en riktig rysare. Har ju skött sig den två senaste då. Satt ju med allt sparat i rygg på San Montö senast. Jag tror den här kan komma igenom hyggligt här som faktiskt, och det finns bra kapacitet och en bra speed. Så Global Badman är väl en riktig rensare i det här gänget. Men utgångsbudet är att Calgary Flames spets och slut. Och så är det klart liksom. Så givet spikbud på 4 Calgary Flames. Och avslutningen då, V75-7, då är det 2640 meter auto. Och SM, motsvarande gulddivisionen. En jämnspelad historia. Knapp favorit är 10 Verikronos. Tror inte att Verikronos kommer vara favorit när vi kör. Jag tror att favoritskapet kommer att sitta hos 2 Brother Bill istället. Men vi börjar med 10 Verikronos. Slog ju ledaren från döden senast. Jag kunde säga att han inte stod emot dem som kom bakifrån. Verikronos tycker jag är klart missgynnad av bakspåret. Det är väl ingen katastrof, men han ska inte vara favorit. Och jag tycker det andra som har mycket, mycket bättre vinstchans än vad han har på sina bättre lägen helt enkelt. Andra handaren är väl min vinnare egentligen i loppet, 2 Brother Bill, som var bra i döden senast, han öppnade vettigt. Jag tror att man kan hålla upp ledningen mot Handsome Brad, och så tycker jag man har en vettig chans att spåra runt om faktiskt. Går också vinna för ryggledaren, men jag tycker att Brother Bill ska köras i spets. Han gör sina klart bästa lopp där. Tredje handaren, 3 Handsome Brad, kan ju öppna snabbt, men han har varit ojämnare i år. Faktiskt, och det är klart att han inte ska avfärdas, men jag tycker att det finns andra som känns intressantare, och i min värld så är han överspelad. Detsamma gäller egentligen 12 Born Unicorn som är fjärdehandare. Kommer visserligen med 3 raka, då kör man sig till ledning efter en bit senast och vann jätteenkelt. Men det är mycket tuffare att runda det här gänget ifrån spår 12. Jag tror inte att Born Unicorn klarar av det. Det är lite för bra kvalitet på övriga gänget. Om vi ska ha någon skräll, ja då finns det ett gäng. Vi ska börja med den absolut roligaste, och det är ett Pinto Bob. Som vi vann senast, då var det Max Klaff. Men man har också ett perfekt läge för att få den typen av lopp igen. Jag tror man håller upp ryggledaren på Brother Bill. Och då har man en vettig chans på sträckningen sen, och under 2% just nu. Det tycker jag känns väldigt trevligt. 4 Upstate Face har ju visat väldigt bra kvalitet. Nu var det galopp där senast. Men gick jättebra näst senast då. Om formen sitter där så är det inte alls omöjligt att Upstate Face skräller till i avslutningen här. Jag tycker också att 5 Diamanterna var klart positiv på slutet. 3 senast med en fin avslutning trots galopp. Det är dags att vinna i guld här snart alltså. 7 Espresso är också värd en varning. Öppnar faktiskt relativt vettigt. Avgjorde jättelätt ifrån andra yttersidan att slå delar av fältet här då. Jättebra form, och Espresso är tidig. Och sen nämner vi också 8 miljoner dollar Rhyme. Jag tycker att läget är ju katastrof. Men han avslutade faktiskt väldigt bra senast ifrån ett trist utgångsläge. Kan väl gå kanske den här gången, men jag tror att han hellre blir 2 av 3. Någonting sånt.
öppen avslutning. Två Brother Bill, ett Pinter Bob är väl idéerna, annars så många ni har råd med. Så, och gillar ni mina idéer så kan ni spela med mig på andelskungen.se. Ha det bra, så hörs vi igen nästa lördag. Hej då!